Kari Arkivo, läckert. I första läget och bollen går faktiskt fram till Ovieri. Och här kommer Schüller i kryssribban. Och Karres Pucamara gör ett vackert mål. Oj, oj, oj. Vilket avslut av Crespo Camara, och 1-0 för Häcken. Det var ett klassmål av Häckenanfallaren. Kolossalt vackert mål av Alhassan Crespo Camara. Femte målet i Allsvenskan, det fjärde för BK Häcken, har gjort också ett mål tidigare för Örebro Sportklubb. Men titta på det här. Kari Arkivo, läckert. Och så har han lite tur här när bollen går fram. Och skottet kommer från Schüller i kryssribban. Och titta här på den här sparken från Crespo Camara. Det är klass hela vägen.